Det jag är lite nyfiken på är i ditt möte med konsten. På vilket sätt och när kom Torsten in bland de konstnärer som du intresserade dig för? Alltså, egentligen rätt sent. Alltså, det var ju så här att jag kom ju till att börja med ganska sent till konsten. Jag hade inte riktigt upptäckt det där med konst förrän jag var några av 20 och faktiskt gick på Handelshögskolan och insåg att det var nog inte det jag skulle göra i livet och gick mer och mer på utställningar, mer och mer på Moderna Museet. Och jag var inte, tillhörde inte de då som visste att men Torsten Andersson, han var den här som liksom lämnade sin professur 66, den här legendaren, utan han hade ju så att säga gått i träda som det syntes då sedan 10 år ungefär. Man tänker att det här är mitten på 70-talet vi pratar om. Så att för mig var det ju liksom att jag såg källan på Moderna Museet. Och det tyckte jag var en av de jävla bästa målningar jag någonsin hade sett. Och det tycker jag fortfarande. Jag tycker att det är bara en helt ohyggligt bra målning. Fast egentligen är två målningar då kan man säga som är hopkopplade. Men det var någonting i den som är både liksom lite lugubert, lite tungt, lite, det är någonting i färgen som är rätt återhållen och med liksom något grått och svart i på något vis där. Och sen så samtidigt energin i den här penselskriften i den övre delen som är fantastisk. Och sen började jag ju fatta att den också hade en sorts teoretisk innebörd, en konsthistorisk teoretisk innebörd, och började förstå liksom vad lite grann av vad han hade gjort. Men det var nog mitt möte. Och Torsten Andersson var liksom för mig inte ett namn. Det var inte någon som jag kände till egentligen då vid den tiden. Utan det var ju först senare. Jag började jobba på Moderna Museet 10 år senare ungefär. Efter att ha skrivit konstkritik och undervisat på universitetet och sådär. Och då, där, inom Moderna Museet och bland personalen där så talades det om honom. För de hade liksom varit i konstlivet mycket längre än jag. Inte minst Olle Granat som var min chef då också, som ju stod Torsten ganska nära och som uppskattade honom väldigt, väldigt mycket. Som pratade honom ganska regelbundet. Och då började jag förstå att källans konstnär fanns där någonstans i södra Sverige och existerade och tydligtvis också arbetade. Och det var nog så idén om en utställning började ta form i diskussioner med Olle Granat och insikten om att den här mannen fanns. Och han målade uppenbarligen också. Var det i samtal med Olle också som ni började kontakta honom då för att eventuellt visa några av hans bilder? Och hur kom det sig att det blev en retrospektiv? Alltså, jag minns inte exakt hur gången var, men jag tror att det var så att Olle tog kontakt. Därför Olle kände ju Torsten och hade nog någon kanal till honom, om det var ett telefonnummer eller om det var en adress eller någonting sånt där. Så Olle tog kontakt och vet jag sa att nu har vi den här unga intendenten som kommer att kontakta dig. Så att det var liksom, det var så processen var. Och sen tror jag att jag ringde upp Torsten och han var ganska avvaktande och liksom, jag sa det att jag frågade om jag kunde komma ner och hälsa på honom. Ja, och sa han så här lite tveksamt så där. Ja, det kan du väl. Men det var inte liksom så där med någon stor entusiasm direkt, utan det var något som han kunde han väl tänka sig då att om jag ville göra mig besväret. Och sen tog det väl ett tag innan jag kom iväg också. Och var exakt i den där processen vi bestämde oss för att det skulle bli en retrospektiv, det minns jag inte. Jag skulle tro att det var efter att jag hade varit nere på det första besöket och sett att det fanns ju väldigt, väldigt, väldigt mycket material i ateljén då. Då var inte allt uppeldat, utan det fanns väldigt mycket samlat i ateljén, så att han kunde ju så att säga berätta sin historia genom målningar som stod i travar längs väggarna. Så att jag tror att det var då man insåg och vi insåg att här finns ju materialet till en retrospektiv. Sen hade ju Moderna Museet i sina samlingar flera av nyckelverken från tiden från 66 och bakåt i tiden. Så att på något sätt fanns ju grunddragen till en retrospektiv där, och sen så resten fanns egentligen i ateljén. Hur kändes det att komma Benarpsvägen och
och möta Torsten och diskutera konst i den här miljön som hans ateljé var. Det var ju enbart ateljén han hade att bo i då. Ja, alltså dels var det, det var, här var någon sorts vårvinter. Det var liksom lite sådär isbark på vägarna och vägarna var leriga. Och så, och ja, det är inte helt lätt att hitta till Benarp heller när man kör. Det är, man måste precis veta höger, vänster och sen så hitta avfarten till Torstens hus också, till ateljén. Var det inte så att du tog fel avfart först? Jo, alltså jag körde förbi avfarten och tog av, jag tror att det var åt vänster en bit upp längs vägen och körde, så var det en ganska lång sån här lerig sträcka där jag också började känna så här, jag vet att jag hade en hyrd Volkswagen Golf, kommer jag fortfarande ihåg, kände att det här kan man köra fast. Och då står en gubbe med en grep mitt i vägen så här och bara liksom blockerar. Och jag tänkte, fasen, alltså det här kan vad som helst hända. Alltså ingen kommer ju någonsin att hitta mig om jag försvinner här. Alltså det var en sån känsla. Det var liksom en väldigt dyster och rätt hotfull känsla. Så, och det hade förstås att göra med väder. Det var inget solsken. Det var liksom råkallt och slirigt på något sätt. Och så kom jag ihåg, så klev jag ur bilen och pratade med den här mannen. Så sa jag att jag söker målaren Torsten Andersson. Och det här glömmer jag aldrig. Jag är inte bra på att komma ihåg vad folk säger så där bokstavligen. Men jag minns det här så väl. Han stod där med grepen och sa, någon sån finns inte. Så. Jag tänkte, det är ett jävla radikalt uttalande alltså. För att det är liksom ett förnekande av en person som jag då visste hade bott där i 20 år och levt där. Förmodligen inte många hundra meter bort, va? Och så, alltså att säga att jag vet inte, som en säger att någon sån finns inte, var, alltså, satte stämningen. Mm. Sen hittade jag Torsten och jag hade kanelbullar med mig och vi kokade kaffe och vi satt i ateljén. Ateljén var ju svinkall, så han satt ju med rock eller målarrock och sådär på, så jag satt med kläderna på och jag satt på någon stubbe eller pall och han satt i något annat sådär rak i ryggen och liksom, och sen pratade vi i timtals och tittade på målningar och åt kanelbullar och det var en av de där riktigt minnesvärda upplevelserna som jag har haft faktiskt i möten med konstnärer. Några stycken där man vet inte vad man ska vänta sig egentligen. Va? Man vet inte, man känner inte personen, man känner konstnärskapet i en viss del, men det är ändå så att det öppnar sig nya landskap. Det mesta, jag hade ju inte sett de här målningarna. Det var ingen som har sett dem. Nej, jag hade sett några enstaka bilder på, han hade ju egentligen ställt ut en av möjligen två gånger kan man säga under den här 20-årsperioden då, från 66 till, det här var ju 1986. Och dels var det på Sextant, en grupputställning på Centre Pompidou, 10 år tidigare ungefär, va? Och sen så var det en liten utställning på Galleri Händer. Jag hade inte sett någon av utställningarna, men jag hade sett katalogen från Sextant, så jag hade språket från därifrån hade jag liksom klart för mig. Men det hade ju hänt väldigt mycket sedan dess också. Mm. Så att man står ju inför någonting som är inte bara en ny person, som också är en väldigt stark och speciell och unik personlighet, va? Med ett speciellt uttryck i sitt sätt att tala och sitt sätt att formulera sig. Men också en konstnärlig värld som jag inte hade mött tidigare. Så det var rätt fenomenalt. Mm. Men sen gick det väl ganska fort egentligen innan tills att det blev utställningen? Ja, det var snabba puckar, för att det här var ju våren 86 och utställningen öppnade på hösten 86. Hur kunde det gå så fort? Ja, så jag tror att det var så här att museet måste ha haft en planeringslucka eller någonting sånt där. Så det var ju bara att jobba på liksom. Ja. Och det var ju vad det handlade om lite grann då. Det var ju att bestämma lite såna här tekniska saker faktiskt. Som att, alltså Torsten använde ju inte spännramar i traditionell mening, utan det var ju 4 brädor som var hopspikade men ingen spännfunktion. Och sen var dukarna i bästa fall då vikta runt lite rudimentärt sådär. Och det var ju frågan om att egentligen, och faktiskt i samtal med honom då, bestämma sig för vad, alltså, hur presenterar man de här målningarna? Hur fina ska de vara egentligen? Alltså för att, när är det för
grovt och rudimentärt och till synes tillfälligt för att det skulle liksom blockera folks möjlighet att se målningarna och se verken. Att de blir för upptagna av att det ser liksom lite fallfärdigt ut på något vis. Va? Så att det där var en rätt intressant diskussion i sig. Mm. Och vi bestämde oss ju då för, Torsten tvekade rätt mycket för att faktiskt beställa spännramar till alla målningarna vi visade på utställningen. Så att det blev ju ett väldigt spännramsbygge hos någon specialist på spännramar, jag minns inte vem det var. Och sen så spändes de upp hos konservatorerna. Och, alltså så att de målningar som visades hade, de var lite mer uppstramade, de var lite mera, kan man säga så, salongsfähiga på något sätt. Men jag tror att vad det handlade om där och vad vi pratade mycket om, det var ju just frågan, alltså, när blev det sätt som han själv hanterade sina målningar ett hinder för att folk skulle se konsten? Där började också ett resonemang mellan er om skönmåleri. Ja, ja. Ja. Alltså det där ville han ju aldrig höra. Men alltså, det var ju intressant, hans och det finns ju hans texter också, så där, särskilt om hur han togs emot på 50-talet och konstsynen på 50-talet och delvis 60-talet också. Där han ju, som han tyckte närmast beskyldes för att måla skönt. Det var ju beröm han fick, men han tog det ju som beskyllningar att göra någonting med liksom belmatjär och smultna färger och sådär. Och han hatade det där alltså. Därför att för honom var ju måleriet, i alla fall sen någonstans på 60-talet, så var det ju en idékamp egentligen, va? Eller som han skulle säga, en språkkamp, va? Det handlade om att inte stagnera utan att flytta fram positionerna på något vis. Mm. Och det här, alltså hur man lägger på färgen och rytmen i färgen och valet av alltså kolorism och sånt, det var ju liksom tillhörde svunna tider, tyckte han. Det var helt i alla fall skymde sikten på något vis. Mm. Så att när jag brukade, inte minst när jag talade just om källan, som jag menar, jag tycker att den målningen, om någon hade haft idén om att ha den här bemålade plankan, så att säga, som det är den nedre delen av källan och sen så det här moleriska, den här vegetationen eller vad man ska säga, ovanför. Om bara idén hade funnits där, men den hade varit uppmålad av sig, mig. Mm. Ingen jäkla hade ju brytt sig om den målningen. Mm. Någonsin, va? Och den hade definitivt inte hamnat på Moderna Museet. Mm. Utan den är ju där och vi bryr oss ju om den fortfarande. Och jag tycker fortfarande är en fantastisk målning. Inte bara för, eller kanske att till och med att det idémässiga trots allt är underordnat. Utan det är faktiskt hur fasen han har lagt på den där färgen med palettkniven och hur liksom rytmen i det och kraften i det och hur liksom de här nyanserna utav lite såna här rätt dova toner funkar ihop. Det är det som gör målningen. Mm. Fast det där blev han rätt irriterad på alltid när jag pratade om eller när jag tog upp det och påminde om det. Därför att han tyckte att det där var lite grann hade han ju synen på sig själv som att när han målade så var det som en husmålare ungefär. Va? Alltså han har idén, han har formen, han vet vad han ska göra och så stryker han upp det. Mm. Men så var det ju inte. Va? Nej. Och egentligen så är det klart att han gjorde ju en mängd val, konstnärliga, färgmässiga och så vidare, som alltså var estetiska och som handlade om att göra de här idéerna till bra målningar trots allt. De här viktiga åren på början på 60-talet, då ställde han ut på Galleri Burén. Och där gjorde ju Ulf Linde Duchamp-utställning och det visades Fontana. Torsten köpte en Fontana av Burén. Så att han måste ju också ha haft en känsla för vad konsten stod just i det ögonblicket. Och att det kanske var där. Men då har du en tanke av att för att möta hans konstteoretiska idé om vart han stod så måste man mäta honom ungefär som därifrån skönmåleriet, eller? Ja, alltså, nej, men det är ju helt enkelt så att idéer är en sak. Bra konst och är en förlängning utav det, kan man säga. Va? Alltså det krävs nog, jag tror i och för sig att det går att vara stockkonservativ, va? Göra någonting som är alltså, totalt förlegat och det kan bli ett bra konstverk. Det bara måste vara ett medvetet val, tror jag. Men för
Torsten, så handlar det ju om att egentligen lösa en knut som måleriet hade försatt, eller en position måleriet hade försatt sig i, och att hitta en tredje väg, en väg vidare som vi ibland brukade prata om som Benarpsvägen faktiskt. Mm. Alltså lite grann apropå kanske den här texten som jag skrev i katalogen till retrospektiven som just hette Benarpsvägen. Mm. Men alltså det var ju liksom den här vägen som han banade på något sätt för måleriet. Och det kan vi prata länge om, men man kan också prata ganska kort om det. Därför att det var ju, det handlade ju om att bevara det som måleriet kan göra, alltså att skapa ett fiktivt rum, att i en viss mening representera någonting, men att samtidigt bejaka den landvinning som man gjorde då fram till Fontana och Uwe Klein och amerikanska minimalister på 60-talet, som handlade om att man kunde inte se någon skillnad på, alltså målningen representerade i slutändan ingenting annat än sig själv. Den var tinget i sig själv på något sätt, va? Och han förde ihop de här två delarna, och men grejen var ju den att ja, det kan man ju göra och det kan man ju hävda och man kan göra det rent tekniskt, men det betyder inte att det blir bra konst. Och det är exakt samma sak med de konstnärer som målar monokromer till exempel. Du och jag kan måla monokromer och din kanske blir mycket intressantare än min, det är möjligt, men chansen att de blir riktigt stora konstverk är ändå ganska liten, och ändå finns det monokroma målningar som är stora konstverk. Och då handlar det om någonting mer än idén om den där målningen som är ett objekt i sig, va? Mm. Det handlar om konstnärlig talang. Mm. Det handlar om erfarenhet, det handlar om penselskrift eller palettknivskrift, det handlar om färgval, det handlar om färglager och en mängd sådana här konstnärliga beslut, estetiska beslut också. Men egentligen, det där vill han inte höra talas om. Så var det ju. Men där stod ni på en punkt där förståelsen för Torstens konst var annan också. Och hur tycker du reaktionerna var på den utställningen då, 86? Det var ju fantastiska reaktioner på utställningen. Alltså det var, dels var det ju en, med den tidens mått, var det en publiksuccé. Jag tror inte att Moderna Museet hade haft många utställningar av samtida konstnärer som drog en så pass stor publik. Alltså man hade haft en Dardel-utställning nyligen och den drog en stor publik och så. Men att en samtida konstnärskap som var så liksom också kompromisslöst kunde dra den publiken, det tror jag överraskade alla. Kanske till och med Torsten lite grann. Mm. Lite grann i alla fall. Han berättade att han gick på gatan, så kom det en skolklass med 12-13-åringar och gick förbi. Och då var det, ropade de så här: hej Torsten Andersson! Ja. Jo, men han var ju mycket i tidningarna på också, ja, sådär, ja, dessutom. Ja. Och han var ju på utställningen väldigt mycket, han var ju där. Mm. Och jag gjorde ju visningar av utställningen varje dag, för jag tyckte det var så roligt att prata om den. Och det var så fantastiskt att uppleva just publikens reaktioner utav utställningen, utav den här världen. För det finns ju den här konstteoretiska sidan, det finns den rent måleriska sidan, men sen fanns ju de här berättelserna från bygden som var väldigt existentiella berättelser som också var införda i verken på något sätt, som fanns där som en sorts underton eller resonansbotten kan man säga för måleriet. Så det var ju också drömmen om att skapa en sorts man kan säga ett internationellt språk baserat i det provinciella, så att säga. Och det var också, tror jag, någonting som publiken fascinerades av och blev tagna av. Kan man säga att utställningen fanns kvar i er relation sen efteråt som en varm erfarenhet som förband er lite grann här för? Ja, absolut. Alltså jag kände ju att vi kunde gå långa perioder när vi inte sågs. Han flyttade ju tillbaks, ett tag bodde han ju uppe i Stockholm, så flyttade han tillbaks ner till Benarp, och jag var inte i Skåne hela tiden när jag var upptagen. Finns alltid det här med när man är curator eller museichef, att man jobbar ju så väldigt tätt nära en konstnär under en period. Det blir extremt personligt och nästan på liv och död också, va? Det blir
För det är ju liksom en enorm psykologisk anspänning det handlar om. Framförallt för konstnären, men delvis också för den som jobbar med konstnären. Och sen så går man ju vidare. Så jobbar man med en annan konstnär någon månad senare. Och har kanske samma typ av relation. Och då kan ju ofta konstnärer så här reagera att de tycker att man sviker dem lite grann. Eller överger dem, va. Jag kände aldrig det där med Torsten. Utan det kändes alltid som att... när vi sågs och jag kom till ateljén eller det var i samband med någon utställning och sådär så var det liksom som att vi bara precis fortsatte samma samtal och fördjupade det. Och det var ju fantastiskt också att se hur han liksom drev sitt konstnärskap vidare. Alltså han var ju skoningslös mot sig själv på väldigt många sätt. Men just att det handlade om att driva konstnärskapet vidare, att utveckla det han har föresatt sig att göra. Och han såg väl att jag såg det. Mm. Sen fick du vara med vid den här... Torsten ansåg och upplevde det som att han hade nått hela vägen fram. Och då satt du i Carnegie-stiftelsen och belönade honom då med första priset. Ja, jag var väl lite delaktig i det. Alltså jag tror jag var styrelse eller juryordförande. Mm. Men det var ju en internationell jury faktiskt som valde honom och som gav honom det här priset. Och det var ju det är nog riktigt att då tyckte han att han hade liksom åstadkommit det han ville åstadkomma, och då såg han ju det här priset som, tror jag, en bekräftelse på det. Hade han fått det 10 år tidigare så tror jag att det kanske nästan hade irriterat honom. För då hade han tyckt att vi var några dumma jävlar som inte riktigt hade förstått att han inte hade kommit fram ännu. Att det inte var riktigt färdigt, så att säga, projektet. Så att jag tror att tajmingen var väldigt lyckad. Att det hela det projektet blev väldigt lyckat. För att när man vann då det här Carnegie-priset, som ju tyvärr inte finns längre, men som fanns under en lång period, så var det ju inte bara det att man fick en stor summa pengar och det blev en fin katalog, men det var ju också så att det var en utställning som reste mellan de nordiska huvudstäderna. Och det var ju någonting som då Torsten gladde sig mycket åt, och han var med på öppningarna, jag tror nästan på alla öppningar faktiskt. Och det var ju väldigt roligt, och han var glad och han var öppen och tillfreds på något sätt. Mm. Ja, då har vi en konstnär som har haft liksom tre olika typer av genombrott. Ett 66 då, som var hans personliga genombrott, där han då definierade att han gjorde realistiska porträtt av abstrakta skulpturer. Och sen så lämnade han det, och sen det andra genombrottet var det tillsammans med dig på Moderna Museet då, där det också hade ett sånt stort genomslag i konstlivet i stort, och det kommer en ny generation unga konstnärer som följer honom sen efter det. Och så har vi det här Carnegie-priset. Om vi tar den konstnärsgärningen, vad tänker du att den konstnärsgärningen har för framtid om man går in på nu 2000-talet? Och så här? Ja, men alltså det som slår en är ju att hela Torstens konstnärskap fortfarande känns helt liksom levande, va? Och helt aktuellt, även om han som person inte är närvarande längre. Det händer ju inte med alla konstnärskap, va? En del kan så att säga vara, som man brukade säga, i ropet. Och sen så plötsligt så känns det som att jo, men det kan man förstå att det var på 60-talet. Och det känns väldigt 60-tal eller så här. Jag kan ju titta på målningar, det måste jag ju säga, jag är inte säker på att han skulle gilla det, men titta på målningar från 50-talet av honom, där man också ser den här driven, den här viljan till något annat. Så även om man arbetar i en existerande stil eller form eller riktning, så är det som att det finns också en vilja att ta sig ur det och gå någon annanstans redan i de målningarna. Så den där nerven finns där redan då också. Så att det är ett fenomenalt konstnärskap. Jag har ju sagt det faktiskt offentligt, att jag menar ju att han är, kanske i alla fall efter krigstiden, som inte 1900-talets bästa målare helt enkelt. Svenska bästa målare i alla fall. Så är det bara. Och jag tycker att liksom när man ser målningar nu också, så studsar man till varje gång över hur jädrans bra det är. Vilken fantastisk liksom
kraft, nerv. Han är så obstinat också, va? Och tvivlande hela tiden, men ändå också självsäker, va? Han litar på att han ska kunna ta sig vidare, men han tvivlar på allt han gör samtidigt. Och det finns ju där i målningarna. Och det tror jag är en nyckel till bra konst, alltså, att man inte att tvivlet finns kvar i verket på något sätt. Du är en man med en otroligt stor arbetsbörda. Du tar dig för väldigt mycket och ändå har du valt att gå med i Torsten Anderssons stiftelse här när du flyttar tillbaka till Sverige. Hur känner du inför det? Jo, men det var självklart nästan om den möjligheten erbjöds. Så det gjorde den. Du frågade och styrelsen frågade och det kändes alldeles självklart att det var någonting jag skulle vilja göra. I och med att jag nu tycker att det är ett av de konstnärskap som har betytt mest för mig i mitt liv. Då är det bara för oss från Torsten Anderssons stiftelse att tacka dig för det och att vi är oerhört lyckliga över att du tar dig an den här uppgiften och vi är väldigt glada över det. Tack så mycket. Tack. Då svarar jag med Groucho Marx. Don't thank me, thank you.